då, vad heter det, går man in på Åbostads webbsidor och söker sig till palvelupiste eller något sånt där. Det är en där så söker man upp tolkotyöt eller något sånt där. Så fyller man i där att var man vill utföra det här tolkoarbetet. Specifik plats vart det här Kuntek infra sen hämtade jag sakerna. Och jag hade avtalat då här vid den här hundparken här som en läglig plats att komma till för dem. Det var en grupp här för inte så länge sedan som var plockat träbär vid därifrån Järnbergsbron till Tomasbron, ett område på 80 meter. De var 10 stycken och fick ihop 500 kilo skräp. Det är giftigt.